Det handlar om vittnesmålen om sexuella trakasserier och övergrepp fortsätter i fler branscher. Under hashtaggen Vi kokar vittnar idag över 1800 kvinnor inom restaurangbranschen om sexism och övergrepp. Samtidigt under rubriken Utan tystnadsplikt säger 10 400 kvinnliga läkare och läkarstudenter ifrån mot att de inte tas på allvar, varken på sjukhus eller utbildningar. Istället blir de förnedrade av män, många av dem utpekade är överläkare och chefer.